Tjena och välkomna till en liten uppdateringsvideo där jag kommer prata lite om hur läget ligger till helt enkelt på min kanal och så vidare. Men medan jag gör det så kör jag lite TNT run här på Hypixel-servern. Det är lite så här standard, det är liksom två videos i en istället för att jag gör en video där jag bara sitter och tjötar, så kan jag spela Minecraft samtidigt, så varför inte? Men jag går in på en server innan jag börjar snacka lite skit. Vi kör lite TNT run tycker jag. Vi går in på den. Så, ja, som sagt, en uppdateringsvideo då. Det är så att ni kanske har märkt, jag har inte lagt upp någonting. Kanske jag lägger upp någonting per, alltså en gång per vecka. Och det kanske inte är så mycket. Och nu får jag en massa frame drops här, men det skiter jag i just nu. Ja, jag lägger inte upp så mycket nu. Jag har varit upptagen. Det är mycket skola nu. Och det är massa grejer i vägen. Och man hinner inte med hela tiden att lägga upp. Men som ni vet så vill jag verkligen lägga upp videos. Ja, jag vill lägga upp så mycket jag kan. Jag ska göra YouTube-videos. Det är verkligen hur kul som helst. Men åh gud vad det laggar. Så här mycket ska det inte lagga. Jag orkar inte bry mig om det just nu. För det är ju ingen Minecraft-video utan en liten uppdateringsvideo. Men ja. Som ni vet så vill jag lägga upp. Jag kommer försöka lägga upp. Men herregud vad det laggar. Men jag vill fasen typ 15 fps. Vad fan är det här? Ja. En till sak vill jag också säga att jag eller min Let's Play Minecraft serien, den kommer tyvärr läggas av eftersom att eftersom att jag råkar glömma av att spara den filen, för jag formaterar om min dator och då så försvann världen helt enkelt. Och jag tänkte mig inte förut att jag bara formaterar om datorn. Jag behöver inte ha någonting kvar på min dator. Jag kan lika med ta bort allting. Men jag glömde av det här med Minecraft helt och hållet. Så allting, alla mina servers och alla mina mappar är borta. Tyvärr. Men så ingen mer Minecraft Let's Play tyvärr. Så den enda serien jag har kvar just nu, det är Portal och Sonic Adventure, vet jag. Det är de två. Och så lite Hunger Games, Minecraft, men Minecraft är lite blandat. Jag lägger upp Hunger Games eller Survival Games och sådana grejer när jag vill, hur jag känner för. Men det är de två Let's Plays jag har kvar, det är Sonic Adventure och Portal kommer jag spela ut kanske på en eller två videos. Och Sonic Adventure har jag inte spelat in på jättelänge, så jag ska försöka börja med så snabbt som går. Nu loggar jag ut för den här, för det laggar ju hur mycket som helst. Jag har jättelite FPS, det är något skumt. Kolla 20. Det är ju fan skandal. Och ja. Men jag vill bara säga att jag kommer lägga upp. Det lovar jag. Jag ska försöka så gott det går. Skriv gärna i kommentarerna vad ni vill se. Jag gjorde en liten bullig video om jag gick runt och gjorde lite roliga grejer på spelet Bully som jag Let's Try. Skriv gärna om ni vill se mer det. Att jag flummar runt på det eller att jag skriv helt enkelt vad ni vill. Vad ska jag spela? Vad ska jag göra? Ska jag vad som helst? Vad som helst helt enkelt. Och att Minecraft Let's Play Minecraft kommer tyvärr inte vara kvar längre. Det är mest det jag ville säga i den här videon, att tyvärr så är den borta. Vi jag kommer aldrig kunna vara kvar på den eller spela på den världen längre. Det känns tungt i mitt hjärta. Nej, så farligt är inte. Jag kommer inte så långt på den heller. Men ja, det var det jag ville säga och jag ska försöka fixa det här lagget, för det här, så här ska det inte vara på Minecraft. Det är något fel alltså. Jag måste fixa det här. Men
Tack så mycket för att ni kollade och jag hoppas att ni förstår. Så syns vi i nästa avsnitt, så ni får det så gött. Hej då!